Nu går vi upp. Är det okej om jag snor filmer som jag har varit med på och sånt som du har sett? Ja, självklart. Jag snor dem. Ja. Från YouTube. Of course. Jag har också gjort min som YouTube, men jag filmar inte så mycket. Jag tänker att du filmar ändå allting. Ja, men alla snor från mig, det är lugnt. Du kan ju till och med få dem på ditt USB-minne om du vill lägga upp dem själv. Precis, och säg nej. Du snackar alltid en sån jävla massa skit på filmerna så jag vill inte ha dem. Då tror de att det är du som snackar den skit, eller? Jag vet inte att mina föräldrar ska säga det. Åh, jag har så ont i mina ljumskar för jag har ridit. Vem? Men det var ju du som sa det var inte jag. Jag vet, men du säger också en massa. Vi ser alltid en massa skit på filmerna. Så det är jag som lockar fram skiten ur dig på filmerna. Yep. Det ska vara skitnödig. Blev du skitnödig nu? Nej. Du lockar fram skiten ur mig. Såhär, ja, det gör mig skitnödig. Jag är så feeling. This is my foot, this is the other, here is the other. This is mine. Here is the other. This is my other. This is my other. This is my feet walking in the stairs in the woods. Yes, and soon we get killed by the natives. It is lovely, I like it. Very much. Är det inte en låt som gör så här? Maybe it was killer bees. Är det inte en låt som gör så här? This is my. Jag känner igen det där. Fan, vi skulle filmat när vi gick upp och solen fortfarande var uppe. Då var det så mysigt när så här solen bara sken in. Ja. I typ djungeln eller vad man kallar det. Fast det finns en massa bilder. Ja, visst är det så. Då kan jag lägga till i slutet så vi kanske med orkar. Bilder är bättre för då kan jag ta dem utan att få med en massa skit. Allt skitsnack. Ja. Ja, sen så att... Fan, de är nästan så här öronbedövande. Jag vet inte om det är till. Det här ljudet. Ja. Det är nästan så här öronbedövande. Det kan vara så skönt när vi slipper dem. Det här är en sån här regnränna. Alltså jag trodde det skulle gå neråt nu, fan. Det kommer. Från och med nu, it's downhill from here. Ja. Jag ska slänga på mig den här ryggsäcken. Har du lust att köra? Men jag är inte bra på att filma. Det blir bara för att skratt. Nej, men jag är så. I'm running, I'm running! Ah, run, bitch, run! Something is chasing us! Fucking hell! No! Nej, vad säger de i den där filmen? Blair Witch Project. De springer ut i skogen och sen bara... Jag vet inte. Alltså, de bara springer, so sorry. De bara springer so sorry. Som att typ ser den här filmen och fattar ingenting. Jag har ingen aning. Det var faktiskt inte så kallt som jag trodde det skulle bli. Nej. Kallt. Say something funny. 3, 2, 1.